Men uppgifter till SVT Stockholm säger att stickprovskontrollanter hittat många fel i räkningen, även bland det som blivit kontrollräknat här. Vi ber om en intervju med Länsstyrelsens avdelningschef på plats för att ta reda på mer. Vi vet att det var personal, extra anställda räknare, som påträffades med att ha manipulerat personkryssen i kommunalvalet och blev hemskickade. Vad har ni vidtagit för åtgärder med anledning av det? Vi har skickat hem ett antal personer som, där vi kunde konstatera då i efterhand att det här inte var rätt, och de rösterna är omräknade. Ja, har ni räknat om, alltså ni har räknat om allt som de har räknat, som gjordes, riksdagsvalet? Har ni räknat om? Nej, vi har räknat om kommunvalet och i den mån det berördes av landstingsvalet. Okej, varför har ni inte räknat om riksdagsvalet? Därför att det är fastställt och klart och är inrapporterat till Valmyndigheten. Men om ni har indikationer på att några har räknat fel? Då är det saker vi får anmäla till Valmyndigheten i så fall. Har ni gjort det? Nej, vi har inte gjort det. Aha, varför har ni inte gjort det? Vi har inte varit i det läget. Vi måste in och titta först hur det ser ut i så fall.